En tjockis som blir smal och vill hålla den vikten. Precis. Då kanske man skulle kunna få en fördel genom att börja inta leptin. Ja, precis. Det finns ett par studier på det och det liksom verkar väl... Jag är inte jätteinsatt i det för stunden, men det verkar som det ger något kilo extra, man säger, en liten effekt. Det är inte liksom lösningen för att hålla en låg vikt, men det verkar ju kunna hjälpa dem lite. Ja. Men sen, jag är väldigt, väldigt svårt att tro på att det skulle finnas te och kaffe där de har detta i. För det är ett läkemedel. Ja. Nej, de har väl hittat på något annat. Ja, de säger väl att det hjälper till att utsöndra kroppens egna leptin. Alltså de ljuger helt enkelt. Ja. Men när du är inne på kaffe så är du har som sagt skrivit en artikel här på Tyngre där det står som heter Kaffe, är det farligt eller nyttigt? Och det är ganska intressant för att det här har ju debatterats en del. Och en sån här poppis grej som har kommit då... Ett tag så var det ju väldigt positivt för kaffe. Om jag nu tar det allmänna liksom, att så fort det rapporterades i kvällstidningar och sånt om studier så är det liksom, kaffe är nyttigt. Sen nu på slutet då så har det väl varit då, jag tror att kostdoktorn har gått av kaffet. Eller? Ja. Jo, det gjorde han. Och då finns det ju alltid en liten LCHF-grej liksom att inte en liten. En ganska stor som liksom. 120 000 följare. Ja, men så liksom blir det men just det har stressat kroppen. Det är därför LCHF inte har funkat för mig. Jag har druckit kaffe. Lösningen är alltid LCHF, sen har han typ 17 tips till om man inte går ner i vikt. Ja, exakt. Ja. Kul varför det blir. Men det du visar här då, så en lite så här generell grej som verkar gälla nästan, alltså jag ska inte säga allt för att det är ju alltid farligt att säga, men ganska många saker så är det ju en otrolig, oavsett om det är saker som så att säga är dåliga inom citationstecken eller bra, så verkar det vara så att det är en jävla skillnad på, bara för att något är bra eller dåligt i en viss dos så innebär det inte per definition att det också är bra eller dåligt i en större dos. Precis. Utan de här kurvorna kan vända liksom, så att 2 koppar kaffe kan vara bra och 22 koppar kaffe kanske inte är lika bra. Det ligger i farans riktning. Det ligger i farans riktning. Alltså du ligger illa till i här liksom. Men vad kom du fram till här vad var dina insikter när du skrev den här artikeln? Att det är ganska snålt med faktiska studier där man undersöker det finns mycket studier, men det är nästan allt epidemiologi. Alltså där folk får berätta hur mycket kaffe de dricker och sen så följer man dem över ett par år. Och just med kaffe så kanske det är lite högre tillförlitlighet i det, för att det är ju någon sån sak som folk är medvetna om på ett annat sätt. Alltså om du ber folk berätta hur mycket kolhydrater de äter har de ingen aning. Alltså om de inte har räknat på det, för då kanske de vet för stunden, men de vet ju inte, det är inte samma säkert att de äter lika mycket om ett år. Men kaffe däremot, det är ju en rutingrej. Det är lite som att fråga folk liksom, röker du eller inte? Ja eller nej? Alltså, och så vet man att man gör ett paket om det. Alltså man har liksom en uppfattning om sin konsumtion. Precis, man vet ungefär hur ofta man köper ett sittpaket. Sen så kanske de ljuger och siffrar upp eller ner. Men vi får ändå ett hyfsat spann antagligen. Alltså om du har någon som bara dricker en kopp kaffe till morgonen, då har de antagligen koll på det. Då kan de säga att i princip alltid så är det en kopp. Ja. Så det är liksom nej-fråga på sätt och vis. Sen där när man kommer upp och diskuterar doserna, alltså de här som säger 5 koppar, de som säger 7 koppar, där vet man inte riktigt om de har koll, för det känns som att det kan bli 8 en dag och 4 en dag. Det är ju plus att vissa tycker att det är en skön grej att dricka många koppar och vissa tycker att det är en oskön grej. Alltså vissa tycker att de är liksom väldigt produktiva när de dricker det. Precis. Men i alla fall epidemiologiskt, alltså du kan ju säkert lita på de som säger att jag dricker inte kaffe alls, eller inte säkert, men det är väl... Alltså om du tar 1000 pers så kommer du nu få ett ganska bra riktmärke av hur många som dricker kaffe och inte dricker kaffe. Kanske någon procent fel för att någon ljuger eller att de inbillar sig själva att de inte dricker för de har inte druckit på 3 dagar och sådär. Så därifrån inga koppar alls till kanske 2-4 koppar, där tror jag man kan få en ganska bra trovärdighet ändå i vad folk säger. Ja. Sen är ju nackdelen fortfarande att det betyder inte att det är kaffet som gör det. Alltså vi säger, till exempel så har man visat då att de som dricker 2-4 kaffekoppar om dagen har lägre risk för hjärt-kärlsjukdom än de som inte dricker kaffe alls. Då kan man inte säga att det är på grund av kaffet. För det kan ju vara att de som dricker kaffe gör det för att de går upp och tränar klockan 6 på morgonen och de andra ligger kvar i sängen en timme till. Ja. Så det är liksom... Eller för att de helt enkelt tar en rast mitt på dagen och går och fikar istället. Ja, precis. Att
slappnar av på ett annat sätt.